För där finns till exempel Etoho, och där finns Goitom, och där finns Hojfeld. Det är starka spelare där i nickspelet. Och så är det dessutom Mohamed Bangoura! Och 1-0 AIK! AIK tar ledningen. Mohamed Bangoura gör mål för fjärde matchen i rad. Med en man mindre och halvtimme kvar så kastar sig AIK in i guldstriden rejält. De spelare som packar in en duell, slagen frispark av Ishizaki och en Bangoura som är kall. Jag vill inte in där, jag vill inte trängas. Jag står här på bort yta, jag plockar in bollen. Titta på första touchen, där peggar vi upp och så kommer den i aviga hörnet för Höje. Mycket vackert mål, Mohamed Bangoura. Och han är tillbaka efter alla bekymmer i Celtic, i Elfsborg. Nu på en nivå som påminner om det som han hade för 5 år sedan i AIK-tröjan, Mohamed Bangoura. Ja, jag tycker han har byggt upp det och sa innan, jag tycker han ser engagerad ut på ett helt annat sätt. Jag tror att han har självförtroende också, han får spela mycket mer.